Follow Fire Mike. Hej på allihopa, välkomna till Fire Mike testar. Och idag som ni ser här bakom mig så ska jag testa julskum. Men denna gången är det inte massa tomtar och så här. Men det är däremot julgranar som jag har författat i. Se om de smakar lika gott som de här skumtomtarna, men vi får se om de gör det. Är det så det var någon jävla nyhet här de hade kommit på? Så vi får testa. Doftar någonting? De doftar underbart. Hoppas de smakar lika underbart också. De ser ut så här. En, oj, här. En grön sida. Och en vit sida på dem. Nu ska se om de smakar lika gott som de låter. Ja, mycket hårdare än tomtarna. Smak, jag vet inte riktigt vad det är. Äpplepäron eller något. Men då ska jag kunna. Står ingenting. Hepp. Men goda då. De har lite snarlika Ahlgrens bilar faktiskt. Det är lite åt det hållet, för de också är svårbestämda på smak. Kanske det här vi gillar dem. Ja, men de var faktiskt skitgoda. Så skulle ni se den här affären. Så jag rekommenderar faktiskt att köp och testa den. För den var faktiskt god. Den var över förväntan. Så jag ger faktiskt 10 av 10 möjliga. Har du riktigt gott så ses vi i en video framöver. Tjingeling!